om att det är två passar eller två balkar att spela mot varandra och så ska man ha två öl eller cider. Chassa självon och det bara lov att öppna ögonen först. Och så ständer en flaska vatten i mina och så får man en tennisboll som man så ska bläcka i mina och räcka flaskorna och så ska alltså ett team sträcka så nära som möjligt. Och hit teamet ska ränna ut och ställa flaskorna upp och den har man att se stopp. Och här var näck vi i såna spel någon. Hur ser vi omtökarna? Hon är med helt otroligt så. Till en kvarstad. Helt otroligt så. Och är det alltid att det är onkel byggda folk som spelar mot kvarnöron eller är det jätter och rancher? Hur ser det vara? Ja, det är öliga blanda men Jo, till öliga blanda men igen så spelade vi i Copenhagen Camp. Jätter och rancher mot kvarnöron. Så det är öliga blanda. Och kvar vann ta? Och nu spelar kvar. Vappingar och Soringar krutsia dig är det nu. Och det jätter och rancher spelade kvar vann ta? Det var väldigt jätterna. Yeah! Lukka vi då ut. Tack för det, tack för det. Om du ska lyssna ge vi en år kvart säger du så. Live! Ja. Ja, fantastiskt. Jonny, Pura svagt. Götta. Fantastiskt. Hatt. Man bossar. Sisu. Det är det bästa i Kärlekspolitik. Genialt. Getchishan. Mega stolt. Ja, mega stolt.